Igår så höll jag att kämpa ta mig. Det var så sjukt nära. Men i grevens tid så räddade jag upp situationen. Vad spelar det för roll, kan vissa tänka? Måste du verkligen aktivera det varje dag? Vad skulle hända om du inte gör det en dag? Ja, det skulle väl inte hända så mycket egentligen. Och det är just det som är problemet. Jag bestämde mig för att göra en sak. Och att då lyckas genomföra det. Det kanske inte är viktigt för kroppen på kort sikt. Om man får in alla de här dagarna eller om man missar en dag. Det spelar inte så stor roll. Men mentalt, jag har bestämt mig för det. Och då är det tillfredsställande att lyckas hålla det jag sagt. Och därför jag la ut det till en början också. Det är för att inte bara jag själv ska hålla mig ansvarig för det. Utan det finns en liten press. Det är fler. Även om det inte hela världen följer kanalen så finns det ett gäng av er som faktiskt hänger med. Och det är skitkul. Och då står jag till svars inför er. Och det är det som ger en extra liten kick. En extra push att verkligen genomföra det jag har sagt. Härligt att vara tillbaka på cykeln. Idag är det inte en sån där solig cykling. Det blåser ganska rejält. Och det är sådana små ispartiklar i luften som sticker lite grann i kinderna. Men då blir det lite mer expedition. Lite annorlunda. Inte bara mellanmjölk. Och idag handlar det inte om att köra någon jätteintensitet just idag. Utan bara öka den smått och hålla den genom hela passet. Jag skiter ifall det blir zon 3, 4 eller 5 just nu. Nu handlar det bara om att lyfta tempot lite grann mot vad jag har gjort tidigare. Se så att det funkar. Så man inte har någon underliggande skit som ställer till det. Nu ska jag göra ett test nu. Spela in ljudet med den nya micken. Och så ska jag byta nu till att spela in rakt in i kameran och se hur bra ljud det blir då. Vanliga mikrofoner rakt in i kameran. Hur bra funkar brusreducering och vind? Och hur bra funkar den nu? Ibland är det mentalt skönt att börja motvind och sen får slutet medvind. Men å andra sidan, börjar man medvind då kan man som få värma upp utan att det känns allt för eländigt. Och sen får man tackla den här motvinden på slutet. 11,5 km, 19 km i timmen. Ja, helt okej. Okay. Och vädret, antingen krispig sol och jättefint eller också expeditionskänsla. Det är bäst.